Erik, hur ser du på det Zlatan sa till Olof Lund i onsdags och den uppmärksamheten det fick och den kritik Zlatan fick? Извините, еще раз повторить. Förlåt, kan du ta upp det? Ja, den är inte så lätt att förklara, men Zlatan hamnade i en ordväxling med en svensk journalist som fick stor uppmärksamhet i onsdags på hans presskonferens. Вопрос касается той перепалки, в которую Златан устроил с одним из журналистов на пресс-конференции в прошлую среду. Вопрос к Эрику. Ни, håller på med det här, spelare och ledare i landslaget och i klubblaget, tycker jag för det mesta är väldigt, väldigt duktiga på att hantera alla de här frågorna som kommer och alla dessa saker med media och så vidare. Ja, för det mesta tycker jag det är riktigt bra. Jag tycker vi med de flesta i media också har ett väldigt bra förhållande. Där det finns en ömsesidig respekt och ödmjukhet och förståelse för varandras olika jobb och olika uppgifter. Så att för det mesta tycker jag det är väldigt, väldigt bra. Sen ibland så är det mindre bra. Ibland händer det, givetvis gör det. Sen kan man då säga tycka att det ska inte hända. För det professionella spelare och ledare. Men det händer, och det händer för att vi är människor. Människor med känslor också. Där har du väl svar på den biten. Det kommer att fortsätta hända också. Det har hänt många gånger tidigare och det kommer fortsätta hända tidigare. Ingenting som vi önskar, givetvis. Men det kommer att hända. Men återigen så tycker jag för allra mesta situationerna så finns det en väldigt bra ömsesidig respekt och förståelse för varandras jobb. Tycker du att Zlatan gick över gränsen? Ja, förlåt, jag måste översätta det. В этой ситуации все задействованные участники, то есть и игроки, и тренеры, делают все возможное для того, чтобы урегулировать ситуацию. И я должен сказать, что до сих пор нам всегда удавалось урегулировать все ситуации хорошо. И дело в том, что у нас хорошее отношение со средствами массовой информации. Кроме того, мы испытываем взаимное уважение и понимание как бы, особенностей друг друга. Конечно, такие вещи не должны происходить, но все мы люди, у всех у нас есть свои чувства. И несмотря на то, что все это будет происходить, я все-таки надеюсь, что взаимное уважение оно сыграет свою роль здесь, и все будет решено. Не рад обстоятельно присутствовать, как фрога не вил. Но вы можете задавать любые вопросы, какие хотите. Och det respekterar vi också. Men vi har också rätt att svara som vi vill. Och också välja om vi inte vill svara. Och jag tyckte jag gav det svaret alldeles nyss på den här frågan. Мы, конечно, понимаем, что вы можете задавать любые вопросы, какие хотите, но и мы можем отвечать так, как мы считаем нужным. И я считаю, что я ответил на ваш вопрос, хотя, не знаю, удовлетворены ли вы моим ответом. И вы разговаривали со Златаном, да? Нет. Окей, фрога дар.